kommer jag att visa hur enkelt det är att göra ekolinjens gräddlax. Till det så behöver vi rödlök, dill, grädde, svartpeppar och förstås kallrökt lax. Och man börjar med då att skiva laxen om man inte har en färdig skivad lax. Om jag har här en färdig skivad lax så strimlar jag ner den. Fina strimlor. Så där, nu är den fin strimlan. Tar vi en annan bunke och lägger det i en bunke här. Skål. Sen tar vi rödlöken. Fin hackar den. Rödlök kan man ju sätta lite efter tycke och smak. Vill man ha mycket löksmak så kan man lägga lite mer. Så jag sätter ganska mycket rödlök i det här nu. Så. Sen tar vi lite dill som jag plockar kvistan av. Så får man inte så mycket skälkar med, det är inte så gott. Man vill ju ha själva dillen. Viktigt med dill är att man skär den och inte hackar den. För då klämmer man bara vätska ur den. Sådär. Sen tar vi lite svartpeppar. Och sen till sist tar vi grädden. Och tömmer på ganska rejält. Sen rör vi om. Och här kan man nog fylla på mera grädde för den får stå över natten och gotta till sig. Så att den blir riktigt god dagen efter. Och den salta laxen kommer att göra att den kommer att stelna. Bli tjockare. Nu är den ju ganska tunn då i början. Och här har jag en skål som har stått över natten. Här är mycket, mycket tjockare. Och den passar ju bra sen till typ av mörkt bröd. Till exempel här har jag en skebo grova eller ålens svartbröd. Som man kan ha som förrätt. Som man kan ha på buffé som det är. Jättegott. Det här är så barnsligt enkelt så det är nästan skämmigt.